1700-talet och upplysningstiden var förnuftets tid tack vare naturvetenskapen och inte minst Isaac Newton. Idéerna kom först från England men fördes ut av franska tänkare. En bit in på 1700-talet övergick barocken i rokoko och övergången syns tydligt på bilderna här. Rokokon hade mer med det privata att göra och en ny grupp i samhället, borgerligheten, kunde nu ta för sig av ett allt större utbud. Under frihetstiden i Sverige begränsades kungamakten. Det blev sonen Gustav som återinförde enväldet 1772. Lovisa Ulrika hade näsa för det nya rokokomodet. Hon hade höga krav men lite tålamod. Då slotten skulle inredas var pressen hård på arkitekten Carl Håleman som tog hjälp av franska hantverkare. De ostindiska kompanierna tog med sig kinesiska varor hem, inte minst porslin. Och kineserier blev vanliga och här ser vi paviljongen Kinas slott vid Drottningholm. Det svenska porträttmåleriet blev känt även utomlands. Modet hade inte så mycket med förnuftet att göra kan man tycka. Stora stela underkjolar gjorde att det var svårt att både sitta och gå. Mycket puder användes för de höga frisyrerna och för att bli blek. Kinderna skulle däremot vara röda. Men pudret kunde ge blyförgiftning. Jonas Ahlströmer lärde oss att äta potatis och grevinnan Eva Ekeblad kom på att man kunde göra puder av den. Men hon blev mest känd för att man också kunde göra brännvin. Rokokon utvecklades ur barocken som var en reaktion mot antika ideal och med den diagonala linjen som gav rörelse, nu med mer lätthet och elegans. Typiskt var oregelbunden asymmetrisk dekor med mjuka former. Men här finns en paradox. Det skulle se lätt ut och det fick inte synas att det faktiskt var tekniskt svårt och avancerat. Kurviga möbler till exempel krävde stor skicklighet. Rokokon var ju en inredningsstil från Frankrike som i sin tur påverkade arkitektur och måleri. Det brukar vara precis tvärtom. Nu blev rumsindelningen mer intim, ofta med färger i pastell. En svärmisk naturkänsla var typisk och syns här på väggfälten. Möblerna blev mer graciösa och bekväma och många nya kom till. Favoritmöbeln var byrån med buktande front. Porslin och fajans var nytt och prydnadssaker har varit populära allt sedan dess. Figuriner ställdes på bordet för att man skulle ha något att prata om. Själva samtalet var viktigt och förmågan att vara kvick och slagfärdig på ett lättsamt sätt. Nyheter som kaffe, te och kakao serverades i eleganta serviser. Till detta åt man torra småkakor som så småningom blev våra 7 sorter kanske. Och det blev ett nytt sätt att umgås. Det mjuka silvret passade rokokons formspråk. Silversamlingar har alltid varit ett bra sätt att visa upp sin rikedom. Men de kunde också smältas ner och omsättas i pengar. På 1770-talet efterträddes rokokon av den gustavianska stilen, en försvenskad variant av nyklassicismen. Stolen här visar en typisk övergång. Stilhistorien är full av övergångar, för en ny stil uppstod ju inte över en natt. Som alltid kom det kritik efteråt och man missförstod rokokon avsiktligt som ytlig och lättsinnig. I praktiken var både män och kvinnor intresserade av samma uttryck. Se bara på den här bilden. Men 1800-talets feminisering av rokokon har lagt sig som ett filter och påverkat oss. Som så ofta läser vi då historien baklänges. Vi ska naturligtvis inte glömma att det var få förunnat att ta till sig nya stilar och nymodigheter. De flesta levde i fattigdom och elände. Men vi ska heller inte glömma att vi har haft självägande bönder och skickliga hantverkare på landsbygden. Tidsandan och stilarna spred sig i allt vidare cirklar och påverkade ändå alla, precis som idag.
Ett exempel är imitationsmålning som spred sig till bondesamhället. Från mitten av 1700-talet växte allmogemåleriet fram med olika kännetecken i olika landskap. Folkkonsten är intressant för det var inte konstvetarna som tog hand om den utan folklivsforskarna, etnologerna. Precis som med de flesta stilar genom historien blev den svenska rokokon mer enkel och återhållsam. Var vi de fattiga kusinerna i norr kanske? Ja, Sverige var faktiskt länge ett av Europas fattigaste länder. Carl Jonas Love Almqvist menar att det var viktigt att klara sig utan att äga, att fattigdom mer var detsamma som uppfinningsrikedom. Och han skrev lyriskt om nyponrosen med sin enkla ljusröda blomma. Och visst är vi fortfarande lite stolta över den svenska typ enkelheten. Och att vi ur fattigdomen skapade ett mer jämlikt välfärdssamhälle. Som alltid tog man upp gamla stilar på 1800-talet. Nyrokokon var populär i Sverige i mitten på seklet med ett nytt uppsving i slutet. Nu fick möblerna en rikare skuren dekor och benen en kraftigare S-kurva och med träslag i valnöt och mahogny. En ny typ av stoppning och resårer gjorde möblerna mer bekväma. Och nyrokokon ansågs särskilt lämplig för kvinnor. Att en del museer inte har så mycket nyrokoko kan bero på att det var män som gjorde urvalet. Nyrokokon har också varit populär som stilmöbler under hela 1900-talet. Jag tror att det beror på att de var bekväma och att man faktiskt tyckte om lite kurvigare former även under funktionalismen. Det kunde också vara ett sätt att skaffa sig lika fina möbler som typ överklassen hade. Så fort jag fått min andra vaccinspruta ska jag besöka Röhsska museets nya basutställning. Man skriver citat, tidsperioden utgör starten på den moderna designhistorien. Men perioden har också en särställning inom svensk formhistoria. Här, liksom överallt annars, undviker man ordet stilhistoria. Men den diskussionen tar vi en annan gång. Hur som helst ska det bli väldigt roligt att se utställningen.